Tack! Och jättekul att se så många här. Hör ni mig bra? Även ni som sitter längre bak? Ja, annars får ni bara vinka så ska jag hålla micken ännu närmare. Jag får väl önska er alla varmt välkomna till den här lilla stunden som jag tänkte ska bli en snabbkurs i hur vem som helst kan skaffa ett superminne. Känns det som något som skulle kunna behövas? Ja, vad skönt, då har ni hamnat på helt rätt plats. Jag tänkte den här närmaste stunden dela med mig av mina bästa tekniker och tips. Lite snabbt också kanske köra någon övning och bjuda på någon liten demonstration. Men innan vi dyker in i det här väldigt spännande området så vill jag börja med en liten teaser kan man kalla det för. Bara så att ni ska få en känsla av vad det här handlar om. Utan att avslöja för mycket. Och till det här behöver jag 5 personer som känner att de kan sitt mobiltelefonnummer hyfsat väl. Och kan tänka sig att dela med sig av detta. Har vi några frivilliga? Jag lovar att jag inte ska ringa upp er efteråt. Du kan bara säga ditt namn först. Therese, ja. Du kan förbereda dig på att läsa upp ditt mobilnummer. Gärna om det går en siffra i taget i normal takt. Ungefär så här 0, 7, 5, 8, 2 och så vidare. Okej? Okay? Fint, så bara gör dig redo för det. Så väljer du ut de andra 4. Här hade vi någon också. Louise, ja. Du kan också bara gå igenom och göra dig beredd på ditt nummer. Hade vi någon mer här borta? Ditt namn? Viktor? Yes, du kan också vara beredd med ditt nummer då. Viktor där. Och sen så 2 till. Här och en. Rolf heter jag. Rolf. Okej, okay, nu ska vi se. Perfekt, då har vi det. Och sen så om vi tar... Ja, ska vi ta här? Du presenterar dig för ett Håkan. Visst är det? Helt rätt. Ja, Håkan. Vad bra. Då har vi dig också. Så vi, dig och så där. Och sen så satt du där. Och så. Perfekt, då kan vi göra så. Du börjar med Therese. Du bara läser upp ditt nummer då. En siffra i taget. Varsågod. 0 4. Ingen fara, det är svårt. Det kan vara svårt att ha koll. 0 9 4 3 5 8 8 5. Ja. Ja, bra. Bra, trevligt nummer. Fint, tack för den. Det kan vi gå till Håkan sen då. Varsågod. 0 7 0 6 6 5 0 0 0 0. Okej, okay. Där och så. Ja, det var bra. Lite så här magiskt nästan. Fint. Och sen ska vi se vilken ordning vi hade er. Sen kommer vi här till Rolf. Varsågod. 0 7 0 1 8 5 0 2 5 0. Okej, okay. Och så 5-0 på slutet. Ja, lite mer anatomiskt nummer, explosivt. Fint, tack. Sen hade vi Therese hade vi där. Louise hade vi här. 0 7 2 3 2 4 4 8 2 4. Ja, och så woo. Ja, det gillar jag mycket. Tack. Tack så mycket. Och sen till slut ska vi se, så hade vi Viktor där borta. Ja, 0 7 6 1 6 5 3 3 7 5. Okej, och så ja, jättebra. Tack så mycket. Då ska jag bara snabbt kolla igenom de här. Ska vi se från början där. Var den och så. Och sen så på kanten hade vi den här. Och sen så var det han där som satt. Och så och sen så på bordet så kom han fram med den här. Och så. Ja, vi får se om vi får tillfälle att återkomma till det här lite längre fram. Jag tänker att det är dags att jag presenterar mig lite mer på djupet. För de som kanske inte känner till hela bakgrundshistorien. Jag heter alltså Jonas von Essen, som ni säkert vet. Och jag kommer från Skövde från början, men bor numera i Göteborg. Och för 8 år sedan nu ungefär så åkte jag från Göteborg till Hainan i södra Kina
och lyckades där vinna världsmästerskapen i minne genom att bland annat memorera ordningen på 1400 blandade spelkort på en timme. Och det här var förstås väldigt kul, som ni förstår. Och det ledde också fram till många andra spännande grejer. Till exempel fick jag året efter det här åka tillbaka till Kina för att med en stor kinesisk tv-show där som heter Super Brain. Fritt översatt från kinesiska. Och då såg det ut så här. Inte riktigt min vanliga stil som ni ser, men helt okej. Och jag skulle då alltså tävla mot min kinesiska motståndare i mina små pixelversioner av tv-spelsfigurer. Ganska intressant och det gick rätt så bra. Så jag fick komma tillbaka igen året därpå för en ny säsong. Men då var det lite klurigare. För den gången ville de att vi skulle memorera några hundra slumpmässigt utvalda valnötter. Så här kan ni se oss då i valnötternas tempel i bakgrunden här. Något mer av en utmaning, men det gick också bra. Och nu senast för några år sedan så var jag med på Talang på TV4. Kanske någon som kollade på Talang? Ja, kul, flera stycken. Var det någon som röstade på mig? Ja, några i alla fall. Memorera vilka som inte röstade på mig. Ja. Nej, helt okej om ni röstade på någon annan förstås. Och för de som kanske inte såg på det så kan jag bara säga att det såg ut så här. Bland annat. Och vi kommer prata lite mer om det också om en stund. Men just nu kan vi bara konstatera att allt det här förhoppningsvis låter lite intressant och fascinerande. Men det som är allra mest intressant med alla de här grejerna, det är att om någon skulle kommit fram till mig för 10 år sedan och sagt så här: Jonas, 2 år från idag så kommer du vara världsmästare i minne. Då hade jag nog tänkt att det lät ungefär lika troligt som om någon av er skulle komma fram till mig nu efteråt här och säga: Jonas, jag måste bara säga att 2 år från nu så kommer du vara världsmästare i bodybuilding. Ja. För som ni förstår så har jag aldrig sett mig själv som riktigt bodybuilding-material. Den här bilden är alltså bara ett montage. Tyvärr. Och på samma sätt tyckte jag faktiskt under mina första 20 år på jorden aldrig att jag hade något speciellt bra minne. Utan tvärtom så tyckte jag, som säkert många av er tycker om era egna minnen, att jag hade ett ganska dåligt minne. Och det var irriterande, ofta jag glömde bort viktiga tider eller sånt som kompisar hade berättat. Eller det jag skulle lära mig i skolan. Vilket också ledde till att jag kanske hellre satt och dagdrömde eller ritade eller tittade ut på molnen genom fönstret istället för att plugga. Men ironiskt nog så var det också just de här egenskaperna som i slutändan gjorde det möjligt för mig att bli bäst i världen på att komma ihåg. Och för att verkligen kunna förklara då hur den här smått otroliga förvandlingen gick till och hur kanske den kan gå till även i era egna hjärnor, så tror jag att vi ska köra ett litet experiment allihopa här inne. Och det här experimentet, det kan säkert kännas lite märkligt, lite ovant för en del skulle jag tro. Men jag vill påstå att det kan förändra era liv för all framtid. Så jag hoppas att ni gör ert bästa för att hänga med. Känner er beredda? Ja. Vad bra. Det är inte så komplicerat egentligen. Vi ska se. Jag tänkte köra en variant som börjar med att man har ett monster på sitt huvud. Jag tänkte bara kolla först hur många här känner igen den här övningen med monster på huvudet. Ja, det var väldigt många. Då kör vi en annan övning. Som är lite liknande, men inte lika slipad då. Men det ska nog gå bra också. Okej, så den här övningen kommer gå ut på att jag kommer beskriva en liten händelsekedja här framme på scenen. Och ni bara försöker se framför er det som jag beskriver så tydligt ni kan. Okej. Okay. Så börja med. Vi kan vara på den här. Börja här. Det här är ju någon liten trumaktig grej. Ni kan tänka att på den står det en vätte.
Okej, ni vet, som en liten tomte, liksom, ja, en grön mössa, liksom. En liten vätte står på den här och tittar ut över publikhavet här. Vätten håller också i en röd ballong. Okej, så vätten har en ballong som åker upp här, liksom, en fin röd ballong. Kan ni se den här, vätten och ballongen? Ja, fint. När ni tittar på den då, jag står här och tittar på den. Och då på något sätt, det är någon slags magiskt med den här ballongen då. Så att jag märker när jag tittar på den att min tumme blir mindre och mindre. Väldigt märklig trollformel då. Men på något sätt så väldigt, väldigt liten tumme. Och det enda sättet att rädda min tumme från att krympa helt och hållet är att stoppa in den i en stor brulépudding. Så här kan ni tänka att det står en stor brulépudding på scenen där du trycker ner tummen för att på något sätt få den här krympningen att sluta. Och det funkar, så min tumme stannar då. Lite mindre, men den håller sig ändå där. Och så har vi en brulépudding, ni vet, som en sån här liksom karamellaktig efterrätt då, som står här. Ni ser den här brulépuddingen framför er också? Ja, fint. Och nästa grej då, det är att nu står vi här då, stoppar ner tummen här, känns ganska bra. Och så hör vi att det är någon som skrattar någonstans bortifrån fönstret här. Och när man tittar där ser man att det står ett litet hus i fönstret. Alltså någon har byggt ett litet hus i fönstret som den bor i. Och när vi knackar på dörren då, jag går liksom hit och knackar på lite grann försiktigt, då öppnas dörren och ut kommer en grillare. Alltså en person som älskar att grilla. Ni känner säkert alla någon sån. Som kommer ut där, han ska liksom grilla i alla väder. Även nu på kvällen här och mitt under föreställningen så tänker han gå ut och grilla. Så han går ut i sitt lilla hus och står där och grillar. En liten grillare utanför huset där. Han älskar att köpa grejer och sådär också. Så han har dessutom köpt in ett vakuumrör. Som han har ställt, här framme, mitt på scenen. Under den här lampan. Så ett rör, alltså ett genomskinligt rör, kommer ner här fullt med vakuum. Alltså ingenting. Så att när man då går in i det här vakuumröret så märker man att det finns ingen luft. Så man håller på, kan inte alls andas. Men som tur är så finns det en syrgastub som man kan dra ner då från lampan och stoppa in i munnen så att man ändå kan få lite luft. Så ett vakuumrör och så den här syrgastuben. Så kan man stå här och andas inuti vakuumröret. Men till slut vill man kanske lämna röret, så då går man ut. Och så känner man så här, åh vad torrt, det blir torrt i munnen där inne i det här röret. Skulle behöva lite tandkräm, skulle behöva borsta tänderna. Och som tur är så säljer de då tandkräm i det här scenariot i baren här. Så man går fram och ber dem om en tandkrämstub. Får en tandkrämstub. Jätteglad, tar fram tandkrämen, tar upp den på tandborsten. Men märker då att det här är självlysande tandkräm. Så den lyser alltså väldigt starkt i olika färger så här. Så man får välja lite själv då om man vill ta risken att ändå borsta med den här självlysande tandkrämen. Om man gör det så får man ett väldigt bländande och färgglatt leende. Så självlysande tandkräm i baren. Hur kändes det? Ja, jag var skönt. Bra reaktion. Om det känns jättekonstigt för en del så är det också en helt okej reaktion. Det visar nog bara att ni är vid era sinnens fulla bruk. Vi kommer dock komma tillbaka till det här om en liten stund. Men just nu kan ni strunta i detta. Tänk inte mer på det. Försök i alla fall att inte tänka mer på det. Utan bara luta tillbaka, slappna av. Så ska jag berätta lite mer om de här minnestävlingarna, tänkte jag. För man kan alltså tävla i minne. Har ni hört talas om sådana här minnestävlingar förut? Ja, några stycken. Några som inte gjort det. Det är ju ganska likt andra tävlingar. Framförallt en tiokamp i friidrott kan man ta som jämförelse. För i en minnestävling så tävlar man oftast i 10 grenar. Där man då ska minnas olika typer av information i varje gren. Och som har poäng då beroende på hur mycket man minns. Och den som har mest poäng i slutet vinner. Oftast är det jag då. Och det kan vara då, grejerna kan vara till exempel att man ska minnas blandade spelkort som ni såg i början där, eller namn och ansikten, eller små bläckplumpar i en viss sekvens, slumpmässiga ord. En av mina personliga favoriter, det är den här. 30 minuter binära tal heter den. Och den går ut på att minnas så många slumpmässiga ettor och nollor som möjligt i rätt ordning på en halvtimme. Till exempel här 011 011 111 001 01 01 01 00 01 00 01 00 01 och så vidare.
Det ser inte så här jättesugna ut. Jag vet inte vad ni brukar hitta på om ni ska dra ihop någon after work och inte här då. Men när vi i minneslandslaget träffas på en fredagkväll, det brukar det vara partyhattarna på och sen kör vi 30 minuter binära tal och ja, kan gå ganska vilt till ibland faktiskt. En gång kom det 7-1 i rad. Ja, vi pratar fortfarande om det när vi träffas. Men jag förstår om det kanske inte känns så latcho det här vid första anblick. Man kan ju undra dels hur det kan vara möjligt att komma ihåg så här mycket helt meningslös information. Och även om det är möjligt ska man fråga sig varför någon frivilligt skulle sätta sig i en halvtimme och stirra på de här ettorna och nollorna och försöka minnas dem. Det måste väl ändå vara bland det tråkigaste man kan göra. Eller? Faktum är förstås att det är precis tvärtom. Och det beror på att nästan alla som tävlar i de här minnestävlingarna har precis som jag då fötts med ganska normala minnen. Men sen har de någon gång under sina liv snubblat över en bok eller en föreläsning eller en hemsida om det här som kallas för minnestekniker. Och med vilket hjälp då faktiskt vem som helst kan minnas väldigt, väldigt mycket mer och väldigt mycket lättare än i vanliga fall. Själva idén bakom de här teknikerna är att man byter ut det man ska minnas mot någonting som fastnar lättare i hjärnan, något som är mer minnesvärt. Och det som har visat fungera allra bäst är att koppla det till bilder och små historier. Och det kan ju låta lite konstigt när man hör om det. Och det är också svårt att fatta hur man ska omsätta det i praktiken. Men när man har kommit in i det här och tränat på det ett tag, då kan man använda det här för att minnas nästan vad som helst. Men jag förstår om ni fortfarande känner er lite skeptiska till det här. Och jag tänkte att vi där ska testa och se om det kan ligga något korn av sanning i detta. Och vi ska göra det med att vi hoppar några steg tillbaka i tiden. Vi gjorde ju ett litet experiment här för en stund sedan. Kommer du ihåg det? Ja, skönt. Känns som att det finns lite hopp i alla fall då. Då tänker jag att vi ska göra så här. Nu, det är första gången jag kör just den här versionen. Hårstrå i munnen. Så. Men vi testar att göra så att vi tar liksom en sak i taget i den här historien. Och så får ni bara tänka på vad det var för sak liksom just där. Och sen räkna till tre. Och om ni kommer ihåg det så kan ni säga det på tre. Okej? Okay? Så det första då, alltså, det var ju två grejer här. Men börja med den första saken som vi såg liksom på den här trumman. Det stod någonting på trumman. Försök se framför er igen vad det var för någonting. Och så räkna till tre. Och om ni kommer ihåg det så kan ni säga det då på tre. Okej. Okay. 1, 2, 3. Ja, wow, okej, bra. Känns lovande, bättre än jag trodde. Snyggt, en vätte var den första. Sen så höll den här vätten också i någonting som var ovanför här. Försök se det framför er så räknar jag igen. 1, 2, 3. En röd ballong, snyggt, fick med färgen också, väldigt bra. Sen vätte med en röd ballong, helt rätt. Sen när vi kollade på den här vätten då så var det någonting som hände. Och jag vill, det kan ju säga då ja, det som något hände med, om ni fattar vad jag menar. Så vi testar. 1, 2, 3. Tummen, precis, som krympte, helt rätt. Och då stoppade vi tummen i någonting annat. Och det var 1, 2, 3. Lepudding är utmärkt, det som står framför militären nästan här, väldigt bra respons. Och sen då så hörde vi någonting där bortifrån och då såg vi att det stod någonting till att börja med i själva fönstret på fönsterkarmen där. Någon liten grej. Och det var 1, 2, 3. Yes, ett litet hus, helt rätt. Och sen då när jag knackade på så kom det ut någon i huset och då var en specifik typ av person. Det var nämligen 1, 2, 3. En grillare, utmärkt. Och sen då så hade han också köpt någonting som han hade ställt här under lampan som han hade där. Och det var, ja, ni kan uttrycka hur ni vill då, men det var 1, 2, 3. Ett vakuumrör, helt rätt. Och när man gick in då så fanns det något mer som man liksom tog upp här uppifrån. Och det var 1, 2, 3. Syrgastub, precis, helt rätt. Och sen så hade vi två grejer till och då kom vi ut här och sen så skulle vi gå till baren där efter vår vistelse i tuben och då så ville vi köpa någonting och det vi ville köpa var 1, 2, 3.
tandkräm. Och när vi tog ut tandkrämen då så såg vi att den hade en viss egenskap. Och egenskapen som tandkrämen hade var 1, 2, 3. Självlysande. En applåd tycker jag. Fantastiskt bra insats. Det här måste vi konstatera var ganska imponerande, att när alltså alla här inne lyckades minnas de flesta, eller kanske inte med alla av de här grejerna, i rätt ordning efter en enda kort genomgång så här, och trots att jag försökte distrahera er med lite binära tal och så emellan. Men nu kanske ni har en känsla av att ni har bara memorerat en meningslös liten slumpmässig historia. Nu, det ni kommer se här är inte vad ni har memorerat då, utan det är vad ni skulle ha memorerat om ni hade memorerat den första övningen som jag tänkte. Då hade det sett ut sådär. Men det gör det inte. Den här övningen kan ni hitta på YouTube om ni vill, om det ändå, ni som inte hade sett den förut. Då, det är bara att googla där på minnestips. Men det som ni har memorerat, det är de 10 första grundämnena i ordning från nummer 1 till nummer 10. Jag ska se om ni kan lista ut några av dem kanske. Vi börjar med den här vätten. Har någon aning om? Ja, precis. Väte. Väte, väte. Ganska tydlig koppling. Och sen den här ballongen ovanför. Helium, precis. För tänk nu att det var en heliumballong. Jag vill inte avslöja för mycket, men det var det hela tiden. En heliumballong. Och sen så man fick en liten tumme. Litium, precis. Liten tumme, litium. Ja. Tillräckligt i alla fall för att man ska med det. Så litium nummer 3. Och så stoppar vi den i brulépuddingen nummer 4. Beryllium heter alltså fjärde ämnet. Så beryllium brulépudding tycker jag funkar. Och sen så var det ett litet hus då där, som någon bor i. Och ämnet precis heter alltså bor eller bor, utan man kanske kan stavas bor. Så det här är nummer 5. Och sen så kom grillaren ut. Vilket ämne tror ni att han... Precis, kol. Så kolgrill kör jag förstås på. Alltid kolgrill, behöver mer kol. Så kol nummer 6. Och sen hade vi den här vakuumtuben. Vakuum är inget grundämne, men det som hände när vi gick in i den, det var att vi höll på att kvävas. Och det är precis kväva nummer 7. Och sen tog vi syrgas då, såklart syra nummer 8. Och sen så vill vi ha lite tandkräm nummer 9. Vad tror du det kan vara? Flor, precis. Alltid flor i tandkräm då. Så flortandkräm. Och sen så var det ju väldigt självlysande och färgglad när den kom ut. Nummer 10. Neon, precis. Så neonlysande tandkräm. Bra jobbat. Nu kan ni gå hem och imponera med att ni kan de 10 första grundämnena i ordning. Det här kan ju kännas som en lite småfånig lek när man gör det så här. Eller nästan som att vi är på dagis. Men som ni märkte så satte det sig här väldigt bra och väldigt snabbt. Och ni kommer antagligen komma ihåg det här långt framöver. Om ni kommer på en ny föreläsning då med någon annan här om en månad, så kommer ni antagligen fortfarande kunna se framför er då den här vätten och ballongen och så helumöret och tandkrämen där borta. Och kunna dra de här ämnena i rätt ordning. Så testa gärna det, eller tänk tillbaka på det någon gång om några veckor för att utmana er själva. Och med lite träning så kan man alltså göra om nästan vad som helst i bilder på det här sättet. Det är ganska lätt liksom att koppla filmtitlar eller ord på främmande språk eller länder och kartdelar och sådär till bilder då när man har tränat upp det här. Man kan till och med koppla så pass abstrakta grejer som siffror till bilder. Det är lite klurigare. För det är ganska lätt, alltså, inte så svårt kanske att komma på en koppling till helium till exempel. Det finns grejer man kan koppla till eller något det låter som. Det är lite svårare att komma ihåg en, eller komma på en bild för till exempel 477. Då behöver man någon typ av system för att ämna om den typen av bilder till lite mer meningsfulla och intressanta. Den typen av siffror till meningsfulla och intressanta bilder. Och jag har ett sånt system som jag inte kanske kommer hinna gå in i detalj på nu. Men i korthet så går det ut på att man lär sig ett litet alfabet fast med siffror istället för bokstäver. Så precis som det vanliga alfabetet som ni alla har full koll på, där varje bokstav från A till Ö är kopplad till ett visst ljud, så här är varje siffra istället mellan 0 och 9 kopplat till ett eller ett par ljud. Och när man då har lärt sig det här lilla sifferalfabetet, då kan man läsa rader med siffror och tal nästan som text och se de här orden då som bilder framför sig.
Vi kan ta några exempel. Jag har använt det här för att göra om varje tresiffrigt tal till en bild. Så att så fort jag ser tre siffror så kan jag direkt läsa dem som en specifik bild. Kan jag få något tresiffrigt tal, bara vad som helst? 827. Det är en fink. Då råkar det vara som är bilden för det. Något annat tresiffrigt? 123, det är en dynamitgubbe. Hur ser det? Bra nummer. Något mer? 666, det råkar då vara Carl-Bertil Jonsson. Från, alltså, inte på något sätt kopplat till, bara kopplat till de här bokstäverna då som ingår. Och ni förstår alla att det blir mycket lättare att komma ihåg de här bilderna än att komma ihåg själva siffrorna. Ni kommer säkert ihåg allihopa att det var en fink som var först här. Men ni kanske inte minns att det var 827 som var själva talet. Och när man dessutom då tar de här bilderna och stoppar ihop dem eller kombinerar dem i små historier så kan man minnas nästan hur många siffror man vill. Och ni kanske börjar inse nu att det var det här jag gjorde i början där när jag stod och liksom slängde med armarna och gjorde ljudeffekter. Det var så att jag gjorde om era telefonnummer till bilder och la upp dem i små historier som jag la ut i min mammas vardagsrum på fem olika platser i mitt huvud då. Och vi kan väl ta och testa och se om det här funkade. Det ska bli spännande. Ska jag få kolla igenom det lite snabbt sen. Men vi kan börja då. För vad är det, Victor, du var sist med att läsa ditt nummer. Då kan du få välja vem av de övriga vi ska börja med. Och vi hade då Therese här, Håkan. Sen här framme hade vi Rolf och så Louise här. Rolf? Ja. Ja, då ska vi se. Det är ditt nummer. Jag har början där och sen så håller han i någonting. Jag ska bara snabbt gå igenom här. Ja, ni kan tänka på något kul så länge. Ja, nu där kom den. Okej, jag tror då att ditt nummer var en namnskylt. Det här är på vardagsrumsbordet. En namnskylt som min pappa liksom kom fram. Han hade gömt sig under och så kom han fram med den här och började snurra på sin arm så här vilt. Vi får se om det stämmer. Se till om det är fel, men jag tror att det är 0723. Vänta, det var så, ditt nummer innan där. Vänta. Vi tar en gång till. Det var inte då ditt nummer var en stav med ett öra som det flög ut Lisa Simpsons hår ut ur. Och det är då 0701850250. Yes. Ja. ja, då kan du få välja någon av de andra fyra. Louise, det går till ditt nummer. Då är det du som är pappa med den här armen. Ordningen blev lite ihopland där hur ni satt. Men då är det du som har alltså 07-232-44-824. Det är rätt. Ja, vad bra. Och då kan du, kan också säga att såklart så har ni också, det är många av er som har hälsat på nu, som har namnbilder i ansiktet. Det är också ett tips när ni ska träffa nya människor och vill komma ihåg deras namn. Att man kan ta något snabbare som man kan koppla till namnet och se det som en bild som man liksom lägger ut i ansiktet på den man träffar. Som till exempel då Rolf. Då, jag tänkte, det låter ju ungefär som den här ROFL-förkortningen då, Rolling on Floor Laughing. Så jag tänker mig att du låg och skrattade på golvet så vet att det är Rolf där. Och sen så hade vi Louise, då tänker jag på alltså Kung Louie i Djungelboken. Så jag tänker att Kung Louie, du har liksom en apa på axlarna som hoppar runt så här. Så vet du. Det är Louise. Då får du välja nu någon av de tre vi har kvar. Alltså Victor, Therese eller Håkan. Therese, då ska vi se. Ditt nummer i början där. Ja, det var bra. Det borde vara 07094-35885. Ja. Det råkade bli Henrik Dorsin som sitter på en spargris samtidigt som han försöker svälja en höjdhoppsribba. Så det är ett bra nummer. Och då får du välja om vi ska köra på Håkan eller på Viktor. Håkan. Okej, då tror jag att det är
07 066 5 00 00. Yes. Ja. Det var en stjärna med ett hänglås som bara kunde bli upplåst av en snöboll. Ett vackert nummer. Och sen har vi då och Håkan, det, och just, ni två, Therese, då tänker jag att du har en resväska full med te. Du ska ut och resa med den. Och sen så Håkan, tänker jag på Håkan Bråkan i Sune som älskar potatis, och du har en stor potatis som du balanserar på huvudet då. Ja, och det är såklart bara kopplat till era namn. Vi får inte ta det personligt. Och sen hade vi Victor där borta då, med stor pokal. Du är liksom victory vinnare där. Råkar du ha din telefon på dig just nu? Ja, skulle du kunna slå på ringsignalen på den, eller ljudet liksom, så högt det går. Så kan vi bara för att testa att det verkligen stämmer här. Så ska jag försöka plocka fram den. Och ditt nummer då, det var den här Bläckvard från Svamp och Fyrkant, om ni är bekanta med den, som hade limmat fast en Kalla Anka-näbb på sitt huvud. Vi gör ett test på det. Då hade vi alltså Bläckvard, lim och den här Kalla Anka-näbben. Ja, jag gör ett försök då. Det ringer? Ja! Ja, och nu har du mitt nummer också ifall det skulle vara någonting. Så det här är då, som du märkte, ganska, ja, det är rätt lätt att göra om telefonnummer då till några få bilder, lägga ut dem så här och minnas dem så snabbt. Men som jag sa så kan man använda det här för att minnas nästan hur många siffror man vill. Och det var just det jag gjorde i den här talangfinalen då, som en del av er hade sett för några år sedan. Då hade jag memorerat decimaler på pi, som ni säkert känner till allihopa. Ungefär lika med 3,14. Men egentligen finns det oändligt många decimaler efter kommatecknet om man ska vara noga. Så väldigt bra för oss som älskar att memorera oändligt många decimaler. Och jag hade vid det här laget, till den här finalen, då kommit upp i en ansenlig mängd. Någon som kommer ihåg hur många decimaler? Ja, precis. De första 50 000 decimalerna. Här kan ni se dem, även om det syns så bra, men det är i alla fall 50 000 små siffror här. Vi kan zooma in lite på bara den första 3 000 för att ni ska få en liten överblick. Här har jag då delat upp dem i grupper om 9, så som jag har memorerat dem. För då har jag som sagt en bild för varje tresiffrigt tal. Och sen har jag också tagit 3 sådana bilder och lagt ihop i en liten scen på varje plats på den här minnespromenaden då, som jag tänker att det går genom huvudet. Så att jag föreställer mig att jag går på en lång vandring genom Skövde. Och det börjar uppe på berget vid min mammas ytterdörr. Så jag öppnar dörren och utanför där står en tårta till att börja med. Det är 141, så trevlig start på promenaden. Och sen har vi 592, det är spöket Laban som då kommer upp ur tårtan. Och sen har vi 653 som är en hjälm. Så då tar spöket Laban på sig en hjälm för säkerhets skull. Och det är den första 9, och sen kommer 9 siffror till då vid cykelstället och garageuppfarten och brevlådan och sen ut på vägen. Och så fylls hela Skövde av de här första 50 000 decimalerna på pi. Och en av de häftiga sakerna med det här är att man kan inte bara liksom börja från början och rabbla upp alla. Det kan man förstås. Det är bara att läsa dem medan man går förbi dem då i huvudet. Men man kan också ganska lätt hoppa in lite var som helst på den här promenaden. Och vi kan ta bara ett snabbt test så ni får känna själva då hur det här funkar. Jag kommer nämna någonting som ni memorerade den här vandringen förut här. Och jag vill att ni bara så snabbt ni kan pekar på var någonstans just den här grejen finns. Okej? Okay? Så peka på var någonstans vi hade placerat tandkrämen. Ja, direkt när ni tänkte på tandkrämen så kommer ni till baren. Och på samma sätt funkar det alltså även när man har tusentals bilder, som i det här fallet. Att om jag hör någon sån här sekvens med 9 siffror någonstans, då ser jag förstås min bild för de siffrorna. Och så ser jag också var någonstans den är och kan säga sen då vad som kommer efter, till exempel de 9 följande siffrorna.
Så vi kan väl göra ett snabbt utdrag bara från det här. Om det är någon som skulle vilja komma fram och välja ut någon sån här grupp med 9 siffror någonstans här. Och bara läsa upp dem, en siffra i taget, så ska jag försöka säga de 9 som följer på dem. Har vi någon frivillig sifferväljare? Ja. Då, ja, en stor applåd. Då kan du, jag tittar bort då, och du bara väljer ut en sån grupp, liksom en 9. Och du kan peka på den så alla ser var vi är någonstans. Jag försöker skymma så lite som möjligt. Och så bara läser du dem en siffra i taget. Ska jag läsa? Ja, precis. Bara läs upp en sån grupp med 9 siffror. Ja, just det. Ja, precis. Det är lite otydligt. Men de som är inom en så antingen mörk eller ljus markering. 7, 2, 6, 8, 4, 7, 1, 0, 4. Ja, perfekt. Du kan fortsätta peka så alla ser vad vi är. Det som du sa då i mitt huvud översatt, det blev, jag kan inte riktigt säga vad det första är, men det blev i alla fall någonting. Och sen blev det en virknål och ett par tassar. Och då var det då det här första som blev invirkat till ett par tassar. Och det är uppe på vid löparspåret i Skövde på bildningen. Så då ser jag den här bilden, och det som kommer efter det, ska se vad så ordningen blir rätt. Men jag tror att det är en sork som bråkar om ett lemuröga med min kusin Joje. Jag hoppas den. Jag gör så här, om så fort jag säger en siffra som är fel, så ropar ni bara fel. Okej? Men jag tror att de 9 som följer efter det du sa borde vara 0, 4, 7, 5, 3, 4, 6, 4, 6. Ja, så nu vet ni hur det funkar. Och jag förstår att det fortfarande känns lite komplicerat så här. Men om ni lyckades komma ihåg den här lilla promenaden som vi gjorde i början, så skulle ni allihopa inne helt säkert kunna komma ihåg de här 3000 siffrorna också. Det tar bara lite längre tid, men det är egentligen inte speciellt mycket svårare. Jag ska säga också innan jag... ja, vi kan ta. Jag kommer ta fler frågor efteråt, och man får gärna komma fram efteråt och så också. Men vi kan sticka in med en fråga här. 047, hur får du det till en sork? Bra fråga. Frågan är alltså hur jag får 047 till en sork. Mycket befogad fråga. Som jag sa då, så har man ett litet alfabet där varje siffra motsvarar ett ljud. Det är också, om man ska gå ännu mer detaljerat, så motsvarar ett konsonantljud. Så att varje siffra är en konsonant, kan man säga då. Och 0 är S, 4 är R och 7 är K. Så var S, R, K. Och sen kan man stoppa in vokaler då för att bilda något ord. Och då kan sörk bli sork till exempel. Så det är så det går till. Så att jag ser liksom då S, R, K. Och då är det ganska lätt när man har tränat på också. Ja, men det är sork till exempel. Och så kan man göra som alla de här tresiffriga talen. Men som sagt, det här är något som man kan använda inte bara för pi-decimaler. Det är ju mer som ett roligt hobbyprojekt, men som inte har så mycket mening. Men bara så att ni också tar med att det här är något som man kan använda för även meningsfulla saker, och när man ska lära sig grejer i skolan eller gå någon kurs, eller bara vill bredda sin allmänbildning till exempel. Och ett av mina första minnesprojekt när jag lärt mig de här teknikerna, det var just att jag ville bli lite bättre på frågesport. Jag var faktiskt väldigt dålig på frågesport tidigare, tror det eller ej, men jag var inte alls allmänbildad, och varje jul så fick jag storstryk av mina morbröder när vi skulle spela TP till exempel vid julbordet. Så då tänkte jag nu när jag hade lärt mig de här teknikerna att nu ska jag sätta dem på plats. Så då tog jag helt enkelt vår senaste utgåva av Trivial Pursuit och gick igenom alla de här 3000 frågorna och svaren och memorerade dem, lade ut dem på en sån här minnespromenad. Och sen dess har det gått mycket bättre. Det är ju tyvärr inte så många som vill spela längre i sekten. Men om det är någon här som vill ta ett parti efteråt, så får man gärna komma fram. Spelar också jättegärna om pengar, om det skulle vara så.
Och sen när jag väl hade börjat på det här, det är svårt att sluta liksom, när man går från att jag liksom inte koll på någonting till att jag plötsligt visste då svaren på alla de här frågorna. Och då blev jag liksom nästan lite besatt av det här och fortsatte memorera mer grejer och det blev mer och mer intressant ju mer man vet om grejer. Så då har jag hållit på med det här sedan dess. Och nu inför, jag var ju med i Postkodmiljonären för ett tag sedan, kanske också några av er såg, ja kul. Och då hade jag inför det memorerat alltså nästan 100 000 frågor och svar så här. Vilket också gav visst resultat. Och jag ska visa en bild nu därifrån. Och om det är någon som inte har sett programmet än och som kanske vill kolla på det, finns på YouTube sammandrag, så får ni blunda nu för det är lite av en spoiler. Här kommer en bild då från därifrån. Ja. Ja, precis. Fråga nummer ett. Överlycklig. 1 000 kronor. Ja, det var väldigt kul också. Kul att det var många som verkar ha sett det också. Och roligt att de här minnesteknikerna också gav resultat. Så det här är ett exempel på någonting som man kan göra om man har lust med hjälp av minnestekniker. Och jag hoppas att ni i och med det här har fått en liten smakbit i alla fall av den här tårtan som dessa tekniker utgör. Och att ni kanske känner att ni är lite sugna på att testa det här mer själva. Ni kan börja med att bara gå hem och briljera med de här grundämnena. Men sen när ni har gjort det så kan ni fortsätta då och kanske googla på det här. Jag har ju också en hemsida, jonasvonessen.se, där det finns en hel del då om minnestekniker och material. Jag har också skrivit några böcker som man kan hitta på bibliotek och annat. Jag har också, som jag kan göra som ett litet extra tips, om det är någon som verkligen vill djupdyka i det här, så har jag ganska nyligen publicerat en onlinekurs som har som tanke då i alla fall att ta med den som går en från liksom en normal person och så hela vägen till minnesmästare på ett ganska detaljerat och steg för steg vis. Så det får ni gärna gå in och titta på om ni vill. Det är då på kurs.jonasvonessen.se. Men det finns också många andra videor att titta på YouTube också där. Sen tänkte jag att ni ska få ställa lite frågor och så. Och som sagt, får gärna, jag kommer vara kvar ett tag efteråt också. Men jag vill bara runda av själva presentationen med att säga att jag upptäckte det här, som jag sa då, för 10 år sedan ungefär. Alltså när jag var i början av 20-årsåldern. Och jag är väldigt glad att jag har upptäckt det här, förstås. Det har verkligen totalt förändrat mitt liv från grunden. Men samtidigt så grämer jag mig ändå rätt ofta över att jag inte lärde mig det här ännu tidigare. Till exempel när jag precis började skolan. För att om jag hade gjort det, då är jag helt säker på att stora delar av min skoltid dels hade varit ganska mycket roligare. Men framförallt att jag hade kommit ihåg otroligt mycket mer av det jag borde komma ihåg från skolan än vad jag faktiskt gör. Och därför vill jag runda av med en förhoppning om att vi i framtidens klassrum kommer att ställa vättar med heliumballonger på ungarnas katedrar och tårtor utanför deras mammors ytterdörrar. Tack så mycket. Ja, vi kan ta några snabba frågor och sen som sagt så är det bara att komma fram efteråt. Håkan. Samhället handlar ju om pengar. Har du varit i Las Vegas och räknat kort? Jag har varit i Las Vegas. men jag kan inte säga mer. ja. 50 000, om 50 000 pi-decimaler räcker. Ja, nej, precis. Jag har ju också, sen talangfinalen, fortsatt lika långt till. Så att nu har jag 100 000 uppe. Jag gjorde också ett försök för några år sedan att slå det här. Då ska man liksom sitta vid ett tillfälle och rabbla upp alla 100 000 i rad. Tyvärr så råkade jag i min liksom trötthet bland ihop ordningen på två bilder efter 24 000 ungefär. Och 8 timmars rabblande. Så att det gick inte längre den gången, men det kanske blir något nytt försök längre fram. Viktor. Ja. Precis. Frågan är alltså om man kan använda samma bild i olika sammanhang eller om det blir rörigt då.
Men det går jättebra att använda den i olika sammanhang. Just för att man kopplar varje bild till en specifik plats och en liksom specifik minnespromenad. Så den här sorken då, den dyker upp ganska ofta i den här, eller ja, en gång var tusende bild då i genomsnitt på minnespromenaden. Så att den kommer liksom lite då och då på den här vandringen genom Skövde. Men det blir nästan bara ännu mer minnesvärt, för då blir det som att ja, men den här sorken håller på att bråka med min kusin där, och senare så kanske han köper en varmkorv, och då kan man försöka binda ihop det. Man kanske gör det för att trösta sig då efter den här fighten innan, och så blir det som en historia i historien liksom. Så det funkar jättebra att ta samma bild på flera ställen. Kan du återanvända samma. Det är också en jättebra fråga om man kan återvinna minnespromenader. Alltså man kan, jag har vissa minnespromenader som jag alltid återanvänder. Till exempel när jag ska minnas de här binära talen och sådär. Det är ju bara något som jag vill minnas tillfälligt då på en tävling. Så då lägger de alltid på Liseberg. Och sen nästa gång jag är på tävling så skriver jag över de bilderna liksom. Och så blir det på samma promenad på Liseberg. Men saker som jag vill minnas på lång sikt, som när Pilesmala till exempel. De brukar jag försöka köra att jag har liksom den promenaden bara till just det. Sen kan jag gå på andra promenader som också går genom Skövde och kanske korsar den här promenaden. Bara inte exakt samma ställen liksom som den går på. Men när man har hållit på ett tag så märker man att det finns nästan oändligt många platser att ta från liksom ur sitt vanliga minne och ställen man har varit på. Så där. Ja, det var. Mm. Ja, det är också en bra fråga om jag kommer ihåg de här 500 namnen i publiken då som är i första talangdelen. Det gör jag inte. Dels för att jag skrivit över då, det är ett typiskt sånt palats som jag skriver över med ny information. Men också för att om man verkligen vill att den här informationen ska sitta då på lång sikt och få in i långtidsminnet, då måste man repetera den lite grann. Inte så mycket, man behöver liksom inte sitta och nöta den så här, utan det sätter sig ju rätt bra som du märkte med den här promenaden. Bara man gör det en gång. Men sen så om man vill att den ska sitta kvar så behöver man liksom då och då tänka på den. Och det finns speciella repetitionsmönster för det här som kallas för spaced repetition. Kan du söka på om du vill. Som säger då när man måste repetera för att repetera så sällan som möjligt men ändå ha kvar det här i huvudet. Och det går i korthet ut på att man repeterar då mer och mer sällan. Så till slut behöver man nästan aldrig tänka på det. Men det har jag inte gjort med de här namnen då. Så att de är tyvärr borta nu. Ja, men jag hade nog sällan haft användning av dem här. Rolf. Ja, alltså oftast om man ska städa ur sitt minnesplats, det första är liksom att man bara väntar liksom några dagar med att använda det så att bilderna får blekna lite grann. Och sen så brukar man då kanske om man går igenom det och fokuserar väldigt mycket på platserna och liksom försöker inte alls tänka på de bilderna som var där utan bara tänka på om jag skulle rensa det här, ska liksom bara tänka på den här trumman och sen bara tänka på den här fönsterkarmen utan huset då och så bara tänka på lampan. Och då brukar det gå liksom rensa ut det. Och sen när man lägger ut nya bilder då så blir de liksom ännu starkare och tar över då från den gamla. Vi har två frågor till och sen så, som sagt, alla som vill kan komma fram och fråga efteråt. En fråga här då. Kommer du ihåg en story? Låt oss säga för exempel, jag berättar för dig Lovis tragisk barndom i Malmö. Hur kommer du ihåg det? Spelar du in någonting i Skövde eller bygger du bilder baserat på den här specifika storyn? Ja, alltså för att minnas en story. En story är ju, det är ju egentligen det som minnesniker handlar om, att göra om saker till stories. Så att om det är en bra story, då kanske jag inte behöver göra bilder av det, för då är det ju redan liksom intressant. Men om det mot förmodan inte skulle vara en intressant story, då skulle jag kunna ta liksom ut delarna av den och kanske göra en bild för varje del av historien och så lägga ut det på en minnespromenad. En sista fråga, det var någon som viftade förut. Vi kan ta, ja, så kan vi prata mer efteråt. Varsågod. Börja skolan för att komma in i den här tekniken som har tiden först.
Absolut. Frågan var alltså om jag har råd för, till barnbarn som ska börja skolan. Och det har jag verkligen. Jag har en av mina böcker som heter Bli ett minnesgeni. Det handlar just specifikt om barn, alltså det som barn lär sig i skolan och sådär. Och med minnestips då för barn. Så mitt tips är väl liksom att de antingen lånar en bok eller kollar på internet efter videor och sådär om minnestekniker och lär sig de här teknikerna från början. Och att du kanske kan sitta och köra lite övningar med dem så att de kommer in i det här. För jag tror att om man gör det tidigt så kan man sedan ha nytta av det. Alltså enorm nytta av det under hela sin skoltid. Att man liksom både får lära sig läsa, skriva, räkna och minnas kanske. Det vore en bra fjärde grundpelare då att stå på under resten av skolgången.